Hjärtligt välkomna ska ni vara till Fråga Bertil. Nu är det ju nämligen som så här att vi genomlider en fruktansvärd pandemi här som har sträckt sig jordklotet över. Och under tider som de här som är otroligt svåra, då gäller det att man sätter sig ner och tänker ut någonting fruktansvärt bra att man kan göra under tiden. Och det som jag egentligen tänkte i dagens program, ja, det är nämligen att jag tänkte visa er vad Barbro Bertil har här inne i sitt gamla förråd. Det är ju nämligen som så här att jag har ju haft det här förrådet i hundratals år nu. Eller, nej, det har jag inte haft, men jag har fått ärva det här förrådet utav min farfars far. Och det är ju nämligen som så här att här inne, här finns det fruktansvärt fina och antika grejer. Där ska även finnas ett par såna här snygga brudartidningar som jag tänkte kika igenom sen efter... Ja, om man har snygga brudars tidningar i sitt förråd så tycker inte jag att man kikar igenom dem alls faktiskt. Då detta är ett familjeprogram. Men oavsett så är det väldigt vackra kvinnor och precis som min fru när hon kliver ner i badkaret helt naken. Ja, nu ska vi inte tänka på någon fru eller några tidningar eller någonting naket här alls. Utan nu så var det här programmet till för att öppna upp förrådet. Så jag tänkte att vi ska ta och öppna upp det här kära förrådet och utforska vad det finns för skatter här inne. Så då låt mig öppna upp förrådet här nu. Det var ett par tag sedan som jag öppnade upp det här förrådet. Så jag ska se här om jag kan få upp det. Då ska vi se här vad spännande vi ska få hitta i farfars gamla förråd. Jag tänkte att här finns nog mängder utav grejer. Vad är satan, vad låser... Jag slog i huvudet nu här, det gjorde jag. Oj, satan, vad ont det gör här nu. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Ja, om man har slagit i huvudet i förrådsdörren så rekommenderar jag er att egentligen ringa ambulansen med en gång här. Jag tänkte att vi ska ändå kanske få rättsätta. Programmet och ska vi kanske ta en veckans nöt här innan det börjar bli väldigt snurrigt i huvudet här. Tack för att ni... Jag tror vi får bryta nu.